Idag har vi gjort ett studiebesök hos Stefan Malmström utanför Målilla. Och Stefan, du kör för? Jag kör för Sveaskog i deras gallringslag Dackarna. Du är en relativt ny 10-10 du har, eller 11? Nej, den är väl inte jätteny. Den är 13 årsmodellen 11-10. Det här bandet Trailight 85 är ju nytt, 3-4 månader. Mm. Om jag minns rätt så har du ingen erfarenhet tidigare utav det här bandet? Nej, det har vi inte. Vi har haft Olofsfors tror jag det varit mesta förut. Om du jämför det här bandet med andra typer av band du har kört, vad är dina iakttagelser? Nej, men för det första så är det ju ett robust band, ett kraftigt band. Det verkar vi ha en väldigt lång livslängd på det. Och sen tycker jag att de är slimmade på kanterna här sidan. Och i gallring är det väldigt viktigt, för man vill inte ha vassa som låsbroddar här som sticker ut mer än nödvändigt. Och de här är ju rundare och det tycker vi är väldigt positivt. Men det ligger på bra. Det är viktigt också. Är det tillräckligt grepp och bärighet? Ja, för det var väl det vi reagerade på först. För då var vi på ett ganska liksom flatbergigt område. Och det var ju som en stridsvagn. Han gick ju rakt upp. Det var positivt. Och det är ju rejäla, kraftiga broddar. De verkar vara kraftigare än vad vi har sett på andra band faktiskt. Ja, och som de flesta andra grupper så kör ni ju väldigt varierat. Så här är Målilla stenigt och magert. Och när man kommer ut mot kusten så är det berget. Och, ja, det är det. Då fungerar ju ett sånt här kombiband väldigt bra. Ja, det gör det. Kör ni med bandet året runt eller är det kedje på sommaren bara? Nej, det är ju när det är brandrisk. Då har vi ju beordrat att inte ha någonting på hjulen. Mm. Men annars kör vi nog med någonting. Oftast bandet spar däckarna. Ja. Vi har ju originaldäckarna på faktiskt. Och det är ju snart 13 000 timmar. Så man ser ju vad det gör. Ja. Tack så mycket Stefan för att vi fick stoppa dig. Ja visst. Hello.